bara säga att det där är inget skott faktiskt, Lasse. Det där är någonting annat. Det där är liksom, han skickar på den där pucken så jag nästan tycker synd om pucken. Den grinar han drar till den. Han drar till den där rackaren som att han är arg på pucken. Och sen får han fram den också. Fjärde gången!